Manöverspakarnas funktioner indikeras med standardiserade symboler. De visar rörelseriktningarna för de styrda delarna och armrörelserna. Vid manuell manövrering markeras svängfunktionen med en manöverspak i avvikande färg. Alla manöverpaneler är försedda med en nödstoppsknapp. Om denna trycks in i en nödsituation blockeras alla kranfunktioner tills knappen frigörs igen. Lyftkapacitetsskylten visar vilka laster som kan lyftas i olika armpositioner med bibehållen stabilitet och säkerhet. Mer detaljerad information om lyftkraften finns i diagrammen i bruksanvisningen. Här finns, om kranen tillåter reducerade arbetsområden, även information om möjlig lyftkraft i reducerade arbetsområden samt lyftkraft om stödbenen inte är fullt utdragna. Lyftredskapets egen vikt måste dras bort från den angivna lyftkraften. Det gäller för alla typer av lyftkroksfästen, såväl som för hydrauliska lyftredskap som grip och rotator, samt manuella utskjutsarmar. Särskild försiktighet måste tillämpas vid val av rätt lyftredskap. Det måste säkerställas att redskapet alltid uppfyller gällande föreskrifter i fråga om provning och underhåll. Kranoperatören är ansvarig för val av lämpligt lyftdon, om ett sådant är nödvändigt för arbetets utförande. Kranens rörelser ska alltid styras med stadig hand och lugna rörelser. Ryckig manövrering är farlig eftersom den får lasten att komma i svängning. Dessutom utsätts kranen och hela fordonet för onödiga belastningar. Arbetshastigheten måste anpassas efter arbetsområdet och lasten. Vid manövrering från plattform måste, enligt lokala föreskrifter, svängområdet över manöverplattformen vara säkrat. Lastbilskranen är i grunden konstruerad för lyftning av laster. Hoptryckning, skjutning, dragning eller släpning av laster är inte tillåtet. Största försiktighet måste iakttas när kranen används i närheten av elektriska ledningar. För att förhindra personskador vid kranens användning måste de föreskrivna minimiavstånden upprättas på alla ställen där det föreligger risk för kläm- och krossskador enligt bruksanvisningen.